Tack, fru talman. Det som vi ser som kanske mest problematiskt i kommissionens arbetsprogram är förslaget om minimilöner, vilket verkar vara ett direkt och reellt hot mot den svenska modellen för lönesättning. Bakgrunden till förslaget är ju den så kallade sociala pelaren, ett politiskt inriktningsdokument som antogs i Göteborg år 2017 på initiativ av bland annat statsminister Stefan Löfven. Punkt 6 i deklarationen om den sociala pelaren innehåller en uttrycklig hänvisning till frågan om minimilöner, och utkastet till direktiv om minimilöner hänvisar till deklarationen på inte mindre än 8 platser. Idag påstår ju regeringen att man vill kämpa emot det här direktivet, vilket framstår som något motsägelsefullt. Det som jag tror har hänt är att statsministerns ego har gjort att han helt enkelt har skrivit på någonting som man hoppades skulle bli historiskt utan att ta hänsyn till de konsekvenser som kan komma av förslaget. I en kort intervju efter toppmötet påstod statsministern att det var en skröna att pelaren skulle leda till ökad överstatlighet. Men det verkar ju inte riktigt vara fallet. Jag skulle därför vilja fråga Annika Strandhäll om hon så här i efterhand kan tillstå att det här var ett misstag. Tack. Tack så mycket, Annika Strandhäll, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Och Ludvig Aspling har ju fullständigt fel till att börja med, när han menar på att utgångspunkten för den diskussion kring minimilöner vi idag har i EU är den sociala pelaren från 2017. Det är direkt missvisande. Ludvig Aspling kanske inte känner till att jag 15 år innan jag blev svensk minister hade en bakgrund i den svenska fackföreningsrörelsen, bland annat som vice ordförande för en av de europeiska internationalerna. Under de 15 åren så satt jag åtminstone 10 utav de åren och diskuterade tillsammans med fackliga kollegor på den europeiska nivån våra motstridiga uppfattningar när det gällde minimilöner. Det är en fråga som har diskuterats bland EU-länderna under många, många, många år. Nu är man framme vid att man går fram med ett förslag till direktiv. Den svenska regeringen har varit glasklar hela vägen. Inte minst den tidigare arbetsmarknadsministern Ylva Johansson, men nu också den nuvarande arbetsmarknadsministern Eva Nordmark, att regeringen på intet sätt stöttar en lagstiftning kring minimilöner i EU och att vi kommer göra precis allt vad som står i vår makt för att vi inte ska landa där. Och att vi i sådana fall också vill se ett undantag för Sveriges del. Vi värnar den svenska lönebildningsmodellen och vi kommer inte acceptera att EU lägger sig i svensk lönebildning. Tack! Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, slutreplik. Varsågod. Ja, tack, fru talman. Jag har inte studerat Annika Strandhälls karriär i detalj, men jag tycker inte att det är relevant för den här debatten. Annika Strandhäll påpekar vad man kommer att göra framöver, att man kommer att kämpa emot det här. Ja, jo, det är allt för väl. Men min fråga handlade ju inte om det, utan min fråga handlade ju om man så här i efterhand kan tillstå att den sociala pelaren var ett misstag. Annika Strandhäll kan ju påstå att det inte finns någon koppling mellan pelaren och förslaget om minimilöner. Men fakta är ju ändå fakta. Och i svart på vitt så står det på 8 platser i utkastet till direktiv att det här sker med hänvisning till den sociala pelaren. Det går inte att förneka. Det är ju också så att punkten 6, som jag sa i mitt första anförande, i den sociala pelaren innehåller en uttrycklig hänvisning till frågan om minimilöner. Den här kopplingen går inte att förneka. Så istället för att ducka frågan så skulle jag vilja att Annika Strandhäll gör ett försök till. Var det ett misstag att skriva under den här deklarationen? Tack. Tack så mycket, Annika Strandhäll, Socialdemokraternas slutreplik. Tack, fru talman. Och låt mig då vara fullständigt glasklar mot Ludvig Aspling. Ett, jag har inte bett dig att studera mitt CV, men däremot så refererar jag till att jag har en långvarig erfarenhet just utav frågan om minimilöner och den diskussion som har förevarit i alla fall de senaste 10-15 åren i EU på olika nivåer kring den här frågan. Den har naturligtvis inte sin upprinnelse i den sociala pelaren, oavsett om man nu hänvisar till den. Utan den har en mycket, mycket längre bakgrund, vilket antagligen Ludvig Aspling vet. Men det viktiga i det här är väl just att den svenska regeringen under hela den tiden som vi nu har suttit i regeringsställning har varit glasklara
i vår kommunikation med företrädare för EU-kommissionen och EU i den svenska regeringens hållning i den här frågan. Nämligen att vi kommer inte acceptera att EU lägger sig i svensk lönebildning. Vi värnar den svenska kollektivavtalsmodellen och vi har tillsammans med svenska fackföreningar och företrädare på alla nivåer under många år varit extremt tydliga på den punkten. Tack!